Välkommen tillbaka, Anton. Så man skjuter den så va. Man. Jag är färd nu, va? Jag tror jag måste skjuta dem inte för, va? Vi får suppress dem, va? Ammo's not gonna last much longer. Vi ska inte skjuta den. Nu ser jag lite grejer här. Vi ser om det skakar sig. Boom! Riktigt snäll kompisar. Well, hela tåget bara med nu. Nu är det färdigt. Där får ni kolla det. Så ses vi i nästa video. Då uppdraget är... Vad är det uppdrag ens? Lorino Dockyard.